Hej och välkommen till en ny jävla vlogg. Det är inte ofta jag börjar längre med det här, utan det här brukar komma under vloggens gång. Klockan är 14:20. Vi ska faktiskt snart hämta Ivy, men jag börjar som vanligt att förbereda maten. Jan, jag var i tanken om att vi skulle hämta Ivy och sen gå och ha lite picknick när det ändå är sol. Kanske, vad har du för plan? Va? Ja, alltså chilla. Om jag lyssnar på mina behov så hade jag också chilla. Det ska jag väl säga. Nej, det ska vara sol en enda dag. Det är klart att vi är med våra barn. Jag packar i alla fall så att vi kan ha lite picknick. Jag tänker att vi hämtar upp Ivy och sen går vi och har lite picknick. Vi har med lite jordgubbar, lite blåbär, lite banan. Och sen kanske vi kan gå till lekparken och sen går jag hem och gör middag. För nu hann inte jag planera den. Och ärligt talat så tror jag inte dagens middag kommer att attrahera Ivy jättemycket. Jag har ändrat om vad jag ska göra. Nej. Morotssallad med glasnudlar och lax och korianderdressing. Oj, vad trevligt. Det var lite så vi åt i Spanien. Våran glasnudelsallad. Ja, där hade vi kött dock. Ja, jävligt fint. Och det var jävligt gott. Det var jävligt fint. Det måste vi göra igen. Det måste vi verkligen göra. Vad händer här? Shit. Men B har varit hämtat lunch här nu. Jag tar bara bort min koriander, för jag är ju inte ett fan av koriander. Nej. Jag gör ju en korianderdressing egentligen för dig och John. Det är därför jag vill ju så gärna att ni ska älska mig. Jag ska slänga med lunchen här. Och sen går vi och hämtar upp Ivy. Eller vi packar väskan först för lite picknick och sen går vi och hämtar Ivy. Okej, så det här är en så enkel middag att göra. Lovar inte att era barn älskar det, men vi älskar det. Vi älskar alla såna här asiatiska recept. Så som sagt, det ni behöver är glasnudlar, selleri, morötter, lime, vitlök, ingefära, koriander, sweet chili sås, lax som nu ligger och solar på vår balkong. Precis, för vi hade inte råd att köpa färsk så det blev fryst. Salt och peppar och sen även sån här liten fisksås, jordnötter och sen bara lite chili kanske om man vill ha det. Och det vi börjar med nu, det är att lägga in laxen i ugnen. Och då brukar jag bara ha lite salt och peppar, lite sweet chili. Det är typ det jag brukar ha, och lite lime typ. Men det är det jag brukar köra. Och sen det andra är ju i princip klart. Det är ju bara egentligen att hacka selleri, riva morot. Och sen lägger man in glasnudlar och sen lägger man liksom laxen på typ. Jätteenkelt, jätteenkelt, men gott och fräscht en sån här solig härlig dag. Som sagt, det var inte det här jag skulle göra nu. Jag skulle gå till lekparken, men jag tänker att vi behöver gå till lekparken om ungefär en kvart. Så jag hinner förbereda lite. Så vi gör det. Okej, nu har jag i alla fall förberett. Ivy kommer få laxen i ugn, men sen kommer hon få lite pasta till. Så att jag har förberett det nu till Ivy kommer hem. Men så tänkte jag att vi går och vi går och picknickar. Så jag har med mig en liten korg, så mysig vill jag vara. Bea när jag bar fram när hon bara, åh. Väldigt fin picknickkorg. Faktiskt väldigt fin. Otroligt gullig. Visst är det det? Och vet du vad det står på filten? Nej. Älvgren. Jag vet. Det var faktiskt ett bud som de skickade hem en picknickkorg och så skickade de en filter, det var så här till familjen. Det var väldigt mysigt. I den finns det en banan till Ivy så att det inte blir akut hungrig. Det finns lite blåbär och lite jordgubbar tänker jag. Och sen tänker jag att jag lägger med en vattenflaska också. Men då har vi lite gott och blandat nu. För att kunna ha en liten mysig picknick innan vi går hem och äter middag. För att nu känner jag bara så här, eftersom det inte ska bli fint nu mer än typ 2 dagar i veckan, så vill man ju maxa de här dagarna. Så det gör vi på bästa sätt helt enkelt. Vad är det där? Du ska ju jobba mycket på som är dem. Det är finare på att öppna dem i parken. Glöm allt. Förstör jag din idé nu? Jag tycker inte det ser så trevligt ut med plast. Men absolut. Jo, men det är nästan mer cute att bara öppna upp och ställa fram. Då blir det så. Det jag säger i min lag. Så. Exakt. Vatten till marodörskan. Sådär. Gud vad trevligt. Nu är man riktig förälder alltså. Verkligen. Love it, love it, love it, love it. Det är en bra picknick, men man får inte plats med så mycket. Åh, så
Så, nu går vi och hämtar Ivy. BV kommer snart då. Vi går och myser lite med Ivy. Ciao! John gick faktiskt lite i förväg här och hämtade Ivy. För att jag var tvungen att bara svara färdigt på ett mail som skulle göras innan. Och vi får inte ha Ivy i förskolan mer än 6 timmar. Så vi är väldigt noga med att försöka hålla de här tiderna. Vilket är 9 till 3. Men nu är jag och Jane på väg här. Så nu går vi mot picknick och lite lekpark innan vi går hem och äter middag då. Och sen behöver jag prata med er. Alltså jag har haft så mycket tankar på senaste tiden. Alltså inte så positiva tyvärr. De bara så här strugglar i mig själv. Gett mig lite ångest. Allt sånt. Så jag behöver typ prata med er och se. Men bara prata allmänt. Det är ju som att ringa en kompis för mig och prata med er liksom. Men nu går vi och gör det här först så mot Ivy. Hej Ivy! Hej älskling! Vi ska gå till lekparken älskling. Ska vi bara fika och äta lite jordgubbar först? Jo, nu har mamma förberedd. Hej älskade vän. Ja, mamma ska ta fram till dig. Ja, mamma ska ta fram, vänta. Du ska få. Vi ska ha vatten. Vatten till Ivy. Och så kan du hjälpa mig att ta ut filten då? Var det gott? Tack. Får mamma den? Tack. Ja, får mamma den också? Tack mitt hjärta. Och då får Ivy den. Ivy, den är till dig från mamma. Vill du inte ha den? Nej, då tar mamma den. Ska vi till lekparken nu? Ja! Alltså jag vill bara säga en grej. Det finns någonting som är tråkigare än att vara på en lekplats. Alltså det här är typ en anledning varför jag skulle vilja ha hus liksom. Det är för att slippa vara på en lekplats. Ska du upp här igen? Ja. 20:e gången? Absolut. Då går vi upp för rutschkanan igen. Toppen. Toppen Ivy, toppen. Så, och så får vi kolla framåt så vi inte ramlar. Pappa tittar. Oj, oj. Ja, Jan, här är Per lilleman. Ivy. Så Ivy, då åker vi. Och så sätter du dig ner. Sitt ner innan. Bra. Sitt, försiktigt. Woo! Nu kommer mamma. Då får du akta. Akta Ivy. Hjälp. Nej, alltså, i såna här lägen då önskar jag verkligen att vi hade hus. Och man bara vet, så här, kan sitta på sin altan, dricka kaffe och bara titta när barnen leker. Istället för att säga, ja, då åker vi i rutschkanan för 25:e gången då. Toppen. Men det är också så här, i Spanien då är alla lekplatser så har de ett café bredvid. Man kan köpa en kaffe, man kan till och med köpa ett glas vin om man vill. Man kan sitta och äta och ta lite oliver. Då är det ju jättenice att vara på liksom en lekpark. Varför finns inte det här i Sverige? Det måste ju ha något med tillstånd att göra eller någonting. För att det hade i alla fall 100% alla föräldrar tyckt var trevligt att ha ett café vid en lekpark. För jag ser alla trötta mammor, inklusive mig själv, som står där och bara vi gör det här en gång till. Då vill man ju ha en kaffe eller en bulle eller vad som helst. Någonting. Affärsidé. Men det är lite gosigt ändå. Ja, ska du åka nu efter tjejen? Och också barn som trängs. Det klarar jag inte. Vänta, nu. Woo! Absolut, nu kommer jag igen. Wow. Alltså absolut att barn är barn. Men ni vet barn som trängs och föräldrar liksom bara ja, åk. Man bara, du ser väl att det är en kö här? John, är det inte lite så? Eller hur? Du håller med mig va? Man bara så här, så mamma och pappa står och hejar på när barnen trängs sig före. Nej, nu, en gång till ja. Ja, åh vad kul. Ja hörni, som sagt affärsidé att öppna ett café bredvid lekparken. Och nummer 2, man kanske bara ska flytta till hus. Det är någonting av det. Det är en unpopular opinion förstår jag att man inte gillar att vara på lekparken. Men bor man i stan, då är det det man gör. Man är i lekparken efter varje dag man hämtar på förskolan. Eller hur Ivy? Ja. Nu kör vi! Är det kul? Ja. Är du redo?
Är du redo? Nu kör vi igen. Jag vill dock säga en grej. Efter 2 timmar i lekparken nu så vill jag faktiskt säga så här. Alltså jag må ha sagt att jag hatar lekparken, men jag vill säga så här. Att träffa alla typ så här barn i Ivys förskoleklass och deras föräldrar, så står man där och chitchattar. Det är faktiskt väldigt trevligt. Väldigt, väldigt trevligt. Så jag tar tillbaka allt jag sa. Absolut allting jag sa tar jag tillbaka. Och det är faktiskt riktigt nice. Men det hade varit trevligare om det fanns ett fik där så man kunde fika. Men hur som helst, jag är tillbaka mitt i fucking maten. Jag ska lägga in den här jävla laxen, för nu har den solat tillräckligt på balkongen. Så nu är den tinad och klar, precis som att jag borde ha köpt färsk lax. Men som sagt, det var så jävla dyrt med färsk lax vi köpte fryst. Och det här gick i toppen, för nu är den, kolla, tinad och klar. Men gud vad den droppar. Så lägger vi den. Så nu ska jag egentligen bara den här in, alltså typ så här 15 minuter i ugnen. 15, max 20. Och Ivy ska äta pommes, pasta och lax bara. Så får vi se om jag typ lägger någon, jag lägger bara lite salt och peppar på hennes. Men på våra lägger jag lite sweet chili, lite salt, lite peppar. Man skulle även kunna typ så här, ta på lite lime. Men jag tror bara jag köper det. Vi träffade även Maja i lekparken. Så sa vi det att Maja fick komma över och leka sen om hon ville. Och äta hos oss. Godis. Ja, godis. Vet du Ivy, nu ska vi snart äta mat. Ivy älskling, nu är du jättetrött. Och jag håller på att göra maten. Den är snart färdig. Vill du ha en sån här fruktboll? Ja, det kan du få hjärtat. Mamma ska bara fixa färdigt det här. Så, nu stoppar vi in de här laxbitarna i ugnen. Och så gör vi klart salladen. Pju. Alltså äntligen sover Ivy. Alltså jag kan säga så här, hon var helt slut. Alltså hon började somna på Johns axlar när vi gick hem från förskolan. Och vi kände bara, nej, du får inte somna än. Så jag kom hem, som ni såg, gjorde färdigt middag jävligt snabbt. Alltså det var ju bara dumt nu att det var en sån dag när inte allt var klart liksom. Det brukar jag annars tänka på. Och sen åt hon, jag vet ni vad? Lina, du som klipper mina bloggar. Vi går tillbaka så kan ni få höra hur det egentligen lät när jag lagade mat. Underbart, eller hur? Precis. Men nu sover hon finally för hennes skull. Så nu tänkte jag och Lilleman gå in och sätta oss i vardagsrummet. Jag ska självklart ta med mig en nötkräm. Dock börjar inte myset än, utan det börjar när båda barnen sover. Nu behöver jag bara en liten appetizer. Vattenflaskan med mig, ja. Och nu behöver jag som sagt bara en appetizer med mig in i vardagsrummet. Och gosa lite med honom innan det är dags för honom att sova. Och då börjar myset på riktigt. Alltså Jalen, han kommer bli livlig än tror jag. Alltså. Oj, älskling. Du har fått lite av din stora systers horsta tror jag. Horsta. Så fort Ivy har någonting så blir alla sjuka. Så, nu sover båda barnen. Jag har hämtat godis. Och jag tänkte bara att vi skulle sätta oss ner och prata lite innan John kommer hem. För John är nu och tränar. Alltså by the way, jag älskar de här. Det här är de här salt och blandat. Men de här trianglarna. Alltså, när ska de släppas? Bara de. Men alltså, de är goda.
De är så fucking goda. Jag tror det är för att de är typ violsalta. Alltså de är så bra. Älskar. Men alltså det här kommer låta så jävla töntigt. Men ni vet att jag bara öppnar mig om allt. Och alla mina känslor och allting. Och ni får mig alltid att känna mig så trygg. För ni tar alltid emot mig. Och sen finns det alltid någon som hör av sig och bara, du, jag känner exakt som du. Eller så här. Så ni får mig alltid att känna mig trygg i att öppna mig. Och det är väldigt fint. Gud, det här låter så ytligt och så töntigt, jag vet. Men ta mig med en nypa salt. Men alltså, sista tiden har jag känt mig så jävla ful bara. Alltså jag vet att det låter så ytligt och så liksom töntigt allting. Men nu vet man bara så här. Jag var gravid med Ivy, ammade Ivy, blev gravid igen, amma Jalen. Sover inte, snittar liksom 2 timmar per natt egentligen i sömn liksom. 2 timmar som max liksom på rad liksom. Och bara känner mig sliten hela tiden. Jag känner mig sliten konstant. Känner inte riktigt igen min kropp, känner inte igen mina tuttar. Känner inte igen liksom varken ut eller in. Alltså det är som när jag går förbi spegeln, man bara känner så här, vem är den där jävla kärringen liksom. Och du vet, det är skitjobbigt för när man också, och plus det här så är det så här, John, han är den snyggaste jag vet. Han är så snygg. Han är 7 år yngre än mig. Och ni vet, för första gången så har jag börjat känna så här att fan, vilken ick att jag är 7 år äldre än John. Att det också är så här, det är kvinnan som ska slita på sin kropp. Det är hon som ska bära barn. Det är hon som kommer få hänga tuttar. Det är hon som liksom ska förändra hela kroppen genom att bära barn. Det är hon som ska få alla hormongrejer av att liksom, ja men efter liksom graviditeter och allting. Det är hon som ammar och sitter fast. Det är hon som inte får sova på natten. Och plus det ska vara 7 år äldre. Alltså förstår ni, man bara, det bådar inte gott för mig och John. Tänkte jag säga, men ni fattar vad jag menar. Och John är väldigt duktig på att bekräfta mig. Han är väldigt duktig på att liksom säga hur fin jag är allting. Men det är så jobbigt ibland att bara känna så här, ni vet att jag ibland kan känna typ så här, John, du förtjänar så mycket mer. Typ, det är så töntigt. Jag vet att det här är jättetöntigt. Men det är bara grejerna typ så här, få lite panik över att se hur snygga alla är. Och folk fixar tuttarna höger, vänster. Var och varannan människa just nu ser jag silikonbröst. Och alla ser fräschare ut än någonsin. Och så sitter man här och så känner man bara så här, jaha, jag då? Typ. Men jag antar att det kommer kännas, eller jag tror att det kommer kännas mycket bättre sen när jag slutar amma. När jag får typ bara ta tag i mig själv. Och bara känna att det finns tid för mig liksom. För idag så känner jag så här att jag mår bra av när jag får träna. Men det finns aldrig tiden för mig att träna. Det finns aldrig tiden för mig att gå ut och promenad. För att de få timmarna när Ivy är på förskolan, då jobbar ju jag liksom. Men jag slutar ju jobba 3:00 när vi hämtar Ivy. Och egentligen har jag behövt jobba till 5 för att känna mig klar. Men jag är klar också att liksom 2:30 för att kunna hämta Ivy. Och jag hinner aldrig klart med någonting, så känner jag. Så det blir att jag känner att jag halkar efter mitt jobb. Jag halkar efter att ta hand om mig själv i form av att så här, gå promenad eller träna eller göra någonting som får mig att känna mig stark och snygg och liksom så. Eller bara att investera i mig liksom. Alltså det känns bara just nu som att jag bara är en mamma typ. Och det är återigen att man kan känna lite av det här igen bara. Men vem är Klara då? Vad är Klara typ? Och det tycker jag det är jobbigt typ. Och det är jobbigt att känna sig bara ful. Om man får vara så jävla ytlig och säga det rakt av. Och jag menar inte det riktigt. Alltså jag är fin. Jag tycker att jag är fin och allting. Men det handlar då om känslan här inne. Och jag vet att så här, det är skitsamma hur jag fucking ser ut. Jag vet att jag är en grym tjej. Jag är en grym person med liksom bra värderingar och bra människosyn och hela den grejen. Men om man får gå på den ytliga sidan så är det jobbigt typ att känna mig ful. För det gör att jag får minskad sexlust. Och det är också en grej att amma. Man får minskad sexlust. Så man känner sig tråkig bara. Jag känner mig tråkig. Får jag säga så? Men jag känner mig skittråkig. Och det är jobbigt typ att känna sig tråkig. Och jobbigt att inte känna sig 100% som sig själv typ. Men nu eftersom det här är andra barnet så vet jag ju att så här, det kommer ju och går sånt här liksom. Det blir ju bättre. Jag vet ju att det blir bättre. Men det tar inte bort att det fortfarande är jobbigt. Att få känna sig lite ytlig och sårbar typ. Sen är John väldigt duktig återigen på att bekräfta mig och allting. Men jag tror aldrig riktigt en kille kan förstå. Det vi behöver gå igenom. Det är också, jag är väldigt tacksam för att jag har fått gå igenom en graviditet och 2 dessutom. Men det är en hormonrush. Huden förändras, pigmenteringar. Kroppen förändras, tuttarna förändras. Det är mycket vi ska gå igenom. Det är mycket alltså.
Det är typ en påminnelse till mig själv och till er, om det är någon som känner likadant. Kanske inte är, men i alla fall till mig själv, att så här, vara snäll mot sig själv. Att vi ska fan vara snälla mot oss själva, för det är så jävla... Återigen, vi får gå igenom så mycket grejer hela tiden. Du ska även prestera på jobbet utöver allt det här som du redan går igenom och som du kanske strugglar med lite. Eller... Och utan att hetsa om kropp och sånt så tycker jag det är okej. Jag känner att man inte känner igen sig själv. Och att så här, man är van att se sig själv på ett sätt. Man är van att ha vissa kläder som plötsligt inte sitter på samma sätt som det har gjort. Vänta, nu vaknade Jalen till så jag kommer alldeles strax. Alltså så, nu är jag tillbaka. Jag vet inte vad jag egentligen ville säga. Alltså det låter så jävla skevt när jag säger det här. Jag hör ju det själv. Men jag tror bara att jag är så här. Man vill ju känna sig som den snygga tjejen som är härlig. Ni vet, man vill ju vara där tjejen. Och så känner jag bara så här. Känner mig osexig, hur jag känner mig ful. Hur jag har noll sexlust. Hur jag är trött hela tiden. Alltså du vet, man kan bara, listan är lång om man säger så. Den är inte på den positiva sidan, det är snarare på den sidan. Så känner jag just nu. Och då blir det typ att jag känner så här. Förlåt John, du förtjänar så mycket mer. Där kommer du med din liksom snygga, sexiga kropp från gymmet varje dag. Ja. Och här sitter jag. Men ni fattar ju. Nej, nu ska vi sluta klanka ner. Man får vara snäll mot sig själv faktiskt. Det är så mycket press. Vet du vad som också är så jävla viktigt? Vad är det viktigaste här i livet? Jag brukar tänka på det ofta. Vad fan spelar allt det här för roll om 100 år? Det viktigaste vi har. Så här tänker jag faktiskt ofta. Det viktigaste vi har. Man kan inte alltid mycket yta och man kan alltid förändra mycket. Och du vet, man kan störa sig på grejer på sig själv och så här. Vi har en fungerande kropp som mår bra. Vi är friska. Vi behöver ta i trä. Vi har hälsan i behåll. Vi har psyket i behåll. Vi har så mycket att vara tacksamma över. Och bara en sak att vi faktiskt får vara här på jorden just nu tillsammans med alla som vi älskar. Det är att vara tacksamma över saker. Och då får vi inte glömma bort att leva. Och då får vi sluta störa oss på såna här ytliga saker som jag precis stör mig på. Man får påminna sig om vad är det viktiga i livet. Och jag tror att vi alla vet vad som är det viktiga i livet. Det är inte min sexlust. Eller det är inte tittarna. Ja, man skjuts med ett par ciggar, men ni fattar vad jag menar. Ja. Lite kvällstankar för mig sådär. Alltså det här är en riktigt avdankad godispåse. Sen helgen. Det finns liksom inte så mycket roligt kvar. Tänker ni också så här när ni köper godis? Att man måste ha godis som jämnar ut det i påsen. Att det är mycket salt. Då måste jag sen ha något sött. För att sen kanske gå över till surt. Men sen är det bra att ha de här mellangodisarna som man bara har ibland för att typ jämna ut pH-balansen i munnen innan man tar nästa. Förstår ni vad jag menar? Typ, det här är en sån för mig. Alltså sån här lakris pingvinståg med mint i. Den jämnar ut nivån bara då och då. De här hallonen, också en sån, alltså jämna ut balansen godis. Den här gillar jag ju, men det här är också en jämna ut balansen, alltså jämna ut pH-nivån i munnen, 100%. Och sen ger man sig på en tuffing, då är det ju de här. Alla har sin charm va? Men jag har blivit helt besatt av att blanda. Ni vet häxvrål. Det vill säga de här fast med liksom lakrits i. Och som är liksom salta på utsidan. Tillsammans med de här. Alltså du, då fucking snackar vi en bra mix kan jag säga. Ja, det var. Det har varit en kortare blogg idag. Men med det sagt säger jag faktiskt tack och hej. Och vi hörs snart igen. Förlåt att jag snackar en massa goja. Men jag känner mig så jävla öppen med att jag alltid kan prata om vad som helst. Men sorry för det. Nu ska jag dricka lite vatten. Fan vad tråkigt det ser ut. Men det är faktiskt något jag börjat med på kvällarna. För jag dricker så dåligt med vatten. Och jag försöker. Så nu har jag bestämt mig för att så här, dricka upp en sån här flaska varje dag. Liksom av, antingen på kvällen, på morgonen, på dagen, whatever. Men jag hinner aldrig sätta mig. Och då blir det ofta att jag tar typ en cola eller en Fanta. Så på kvällen ska jag bara säga, har du inte druckit den? Får du dricka upp hela på kvällen. Så att ja, jag får gå på toa många gånger. Men skitsamma. Vet ni vad? Tack för att ni har kollat. Glöm inte att jag älskar er. Glöm inte att jag dör för er. Och tack för att ni alltid lyssnar. Puss! Hej då!